Det är inte varje dag man får sitta bredvid en stjärna. Så där är det bara höjs de här klippen vi kör in. Det kommer svårt att bräcka den här. Ja, det här blir svårt alltså. Vi hade ju planerat in en 2-mila-löpning som vi pratade om i förra filmen. Den blir inte av. Vi har ju lite justeringar i vårt träningsprogram. Kan du förklara, eller vad är anledningen? Kanske ser lätt ut allt på klippen och så här, och träningen rullar på, men precis som många andra så är det tufft i perioder, och senaste perioden har det varit ganska tufft så. Vi tar den 2-milan lite senare, och sen ska vi prata lite om motivation här idag. Lite andra roliga grejer. Vi har en tom stol. Ja. Vänta på att kliva in här på scenen. Ja. Kungen Simon Sjödin, va? Ja, exakt. Simon Sjödin är en fantastisk simmare. Mm. Har levererat otroligt fina resultat under många år. Så det ska bli kul att höra hur han resonerar kring träning och motgångar och framgångar. Jag hoppas att både du, jag och ni som tittar kan lära oss lite. Ja, absolut. Jag ser mycket fram emot detta. Välkommen Simon. Tack så mycket. Kul att se dig. Jag är då Simon Sjödin. 29 år gammal. Hemmahörande i Neptun. Ångaloppssegrare 2012. Har ett OS om 140 dagar som mitt stora mål nu. Och har några EM-medaljer på meritlistan. 2 VM-finaler och lite x antal SM-guld. Nu från december till mars har vi gjort... Vad ska man säga, försäsong kanske inte rätt säga inom simning, men vi har gjort det tyngsta arbetet. Då ligger man runt 25, ibland 30 timmar i veckan. Men nu börjar väl man se ljuset i tunneln. Börjar dra ner lite, kanske ligger på 18 simtimmar och kanske bara 2 landtimmar i veckan. Nej, men så blir kul med Swim Open nu när man simmar fort på hemmaplan, förhoppningsvis. Med familj och vänner det här, och det kommer bli riktigt bra. Det kan vi tipsa er. Swim Open går här i den här bassängen bakom oss. 13 mars till 2 april. Ja. En erkänt snabb bassäng med många olympiska guldmedaljörer. Jag antar att även på din nivå så har man sina dippar. Kan du berätta lite kring någon tuff period som du har haft? Jag ska berätta om någon grej. Det var exakt 4 år sedan. Juni, andra, vi är inte som igår liksom. 2 juni 2012, när jag fick beskedet att jag inte fick simma OS. Det var då jag hamnade i en riktig motivationsvacka. Jag ville lägga av, jag ville aldrig mer komma ner i en simbassäng. Jag ville inte ha någonting med simning att göra, absolut inte kolla OS i London. Det var väl då jag var som svagast, men som längst ner. Jag kände att livet inte är rättvist. Men vad jag gjorde liksom, man blir lite inspirerad av att man säger Zlatan. För han gillar att spela fotboll arg, har man märkt. Och det är då han levererar som bäst, liksom, när folk ifrågasätter han. Och det var väl lite så jag tog till mig också. Liksom. Jag ska visa att jag hör hemma på den högsta nivån. Och att jag kan vara med och leka med de stora grabbarna. Så revansch var nog min största motivation. Att visa alla som inte trodde på mig att jag kan. Ur personlig synvinkel så går jag mycket på revansch. Och att jag ser mig själv, alltid själv som en underdog. Och allt måste bevisa. Så att det är lite av min motivation. Men man kan hitta motivation i olika saker. Någon kanske bara vill vara snyggast på utebadet. Störst sexpack i sommar liksom. Då måste man sätta upp mål. Ja. Allting handlar om att sätta upp mål. Och helst ska man sätta upp kortsiktiga mål. Så man inte bara ser målet 365 dagar framöver. Utan som jag har satt upp ett mål nu, att jag varje dag ska jag försöka bli bättre på någonting. Det är lite svårt liksom, men jag ska ha ett syfte varje gång när jag tränar. Så det är väl lite så jag tänker nu liksom, att varje dag räknas. Jag vill kunna stå på startpallen om 140 dagar och veta att jag har gjort allting i min makt för att kunna prestera mitt yttersta på OS. Vissa pass då känner man liksom, man känner i kroppen att jäklar, det här kommer fan inte gå. Att man inte är framförallt upp fredag eftermiddagar. Då känner man som man är överkörd över ett omlok. Men även fast man inte kanske presterar de tiderna man vill, så kanske man kan hitta små detaljer i själva simningen som man kan i alla fall tänka på och försöka utveckla. Just eftersom simning är så väldigt tekniskt, och kanske teknik kan man göra när som helst.
Så att man fokuserar på någon liten grej liksom, så kan man komma upp på passet. Även fast man inte har gjort sitt bästa pass så kan man då hyfsat nöjd. Men som idag gjorde ni ett ganska enkelt genom sin pass i och med att ni har stor träning här och swim open som jag nämnde. Vad är fokus då? Är det bara att nu ska jag slappna av? Eller vad, hur tänker du? Mm. Just när det handlar om när man ska pika formen. Vissa går in i en panikmood. Att shit, det är bara 10 dagar kvar. Men som sagt, det är 10 dagar kvar, det är inte mycket du kan göra. Utan det handlar om att underhålla. Simning handlar mycket om känsla, så man måste bara lös, slappna av liksom. Utan det är, som sagt, det finns inte så mycket att göra. Nu gäller bara att njuta av tiden. Att man får ett pass på 4000, det är julafton för en. Liksom. Du får få undan. Det är inte många dagar man måste ha 4000. Så att, det gäller bara att gå in med ganska skön, avslappnad känsla. Du sa revansch kring OS 2012. Var det någon specifik tillfälle när du kände att nu börjar jag vara tillbaka, så nu är bestämningen, nu ska jag köra mot Rio? Kommer du ihåg att det var någon? Ja, det kommer jag ihåg. Alltså, sådär, jag kommer ihåg hela perioden som igår. Det jag lärt mig nu 4 år efter att det är bara simning. Man har ett liv annars liksom. Det var en tävling, 2 dagar på, eller troligtvis, så jag skulle prestera. Och jag har lärt mig att inte ta sig jätteseriöst på saker och ting, utan jag har tacksamheten att göra det jag älskar mest av allt, och det är att simma. Och det är som hela livet i sig liksom. Man åker på smällar, men det handlar om hur man tar sig upp och hur man går vidare från dem. Men det var faktiskt, jag lovade mig själv att jag aldrig skulle kolla på OS 2012. Men jag som Per, vi är sportnörd liksom. Så att, men just OS-invigningen så gick jag ut och sprang 1,5 mil. Och jag hatar springa. Jag är för tung för att springa. Så att, efter det så kom jag tillbaks. Och sen var jag fast i 2 veckor. Kollade allting. Sov inte en blund utan. Och sen, men just, det var den 3 augusti tror jag. När 200 män det gick. Min distans som jag under 4 år hade planerat att jag ska vara med på. Så sa jag det och såg liksom när de simmade och tänkte, okej, vi ger det en chans till. För jag vet att jag kan spela med de här grabbarna liksom. Och det var väl då jag bestämde mig liksom, okej, vi försöker lägga upp en plan. Och försöker få, OS om 4 år behöver inte vara slutmålet. Utan det är bara ett mål, men alltså vi ska försöka få simning att det ska vara kul. Och 1 år i taget. Om jag håller på 4 år till, jättekul liksom. Men jag vill verkligen bara ta 1 år i taget och lägga upp en plan för 1 år. Och det är väl så lite, så har det bara rullat på. Nu står jag här 4 år senare, redo för OS. Vi kollade ju på något simpass tillsammans med någon skabbe där. Ja just det, gjorde vi. Ja, just det. De spelar poker samtidigt. Man måste ju vara ärlig och säga att simning kanske inte är världens roligaste sport att träna. När man går upp 6 på morgonen och ska bege sig till en kall simhall så kanske motivationen den tryter. Ibland har man ju ångest när man ska ner och göra ett så här fruktansvärt fartpass. Jag vet torsdag eftermiddagar är nog den värsta passen. För man vet att det kommer smälla och du kommer må dåligt på fredag. Liksom. Jag har kommit till den insikten liksom att ta ut det så mycket du kan på träning. Oavsett i vilket sinnesstånd du är i. Försök att alltid leverera när du är nere. För då kommer resultaten av sig själv. Man kan säga som elitidrott, man kan inte alltid vara 100%. Utan du måste kunna slappna av och kunna ha dåliga dagar och känna dig omotiverad och ifrågasätta varför du håller på med det här. Alltså det är en del av livet, det är ju självklart liksom. Det är bara för man är på den nivån jag är så betyder inte att man bara vaknar fräscht varje morgon och går och tränar. Utan man har sina tunga dagar och vi bara ligger kvar i sängen och kollar Nyhetsmorgon. Men jag tror man måste fråga sig varför man gör det och inte sätta allt för stor press på det. För i grund och botten, varför man håller på med idrott, det är för att det ska vara kul. Framförallt just simning, för det är inte så mycket pengar i simning utan jag gör det bara för att jag gillar känslan. Stå på startpallen när man vet att det är nu det gäller. Under 2 minuter ska jag leverera så gott som möjligt och jag vill kunna ta ut 100% i bassängen. Så det är, för mig är det en livsstil. Och för många har idrotten blivit en livsstil. Om du håller på med triathlon och swimrun. För man ser ju nu, i startbarnmånaderna är ju svinpackat med folk som det står olika ångaloppet eller Stockholm swimrun eller vad som verkligen går in för. Liksom. Och jag tycker det är häftigt. Men som sagt, så länge det är kul.
För att jag har lärt mig att rolig simning, det blir snabb simning. Har du kul så kommer det gå bra till slut. Jag tycker Simons resonemang är klockrent. Han lyfter de här viktiga detaljerna för att hålla sig motiverad. Liksom. Du behöver ha kul. Liksom. Glädjen är central. Det här med målsättningen är också superintressant. Jag nämner det här med, visst han har de här långsiktiga målen så. Men du behöver se de här kortsiktiga utmaningarna som finns. Och det är en, har varit en utmaning för mig. Jag kan ha satt upp, som Ångaloppet till exempel, ska göra under, jag ska göra pers liksom. Skriva ner det och sen hamnar den lappen någonstans eller på burken. Men vad gör jag idag för att ta mig ett steg närmare det målet? Så det är otroligt viktigt att ha dagliga mål. Det spelar ingen roll om man är motionär eller OS-guldmedaljör. Liksom. Man måste ändå ha samma upplägg. Även om det inte är på samma seriösa nivå så måste man ändå hitta ett syfte när man kommer ner till bassängen. Och inte bara ploga igenom det, men bara kanske tänka efter. Jag behöver bli bättre på simningen. Vad är det som jag behöver bli bättre på? Är det uthålligheten, är det tekniken eller vad är det för något? Och då måste man ju försöka hitta ett sätt att lösa det. Så det är, jag tycker det är i princip samma förutsättning. Har du något sista tips för Per då? Han har ju ungefär 4 månader kvar till sitt mål. Just om man har en svacka så gäller det verkligen att hitta lite nya vägar. Jag skulle, som sagt, jag hade nog inte klarat simma, gå in så hårt om jag inte hade träningskompisar. Det är lite av grejen också med att träna, att man tränar tillsammans. Folk säger att ensam är stark, liksom, men jag håller inte riktigt med. Jag tycker att kör man tillsammans så kan man spåra varandra. Och, så det är det jag skulle vilja säga, bara hitta en god träningspolare som är lite bättre än dig. Och sen försöker du bara jaga i kappan, liksom, och sen om 4 månader så är du förbi. Tack så mycket, Simon. Jag får bara säga det, alltså jag är otroligt imponerad av Simons uthållighet där, att han liksom simmat så mycket under så lång tid. Och hur han liksom resonerar kring sin träning och han reser utomlands och besöker nya miljöer och otroligt intresserad av simningen. Och, alltså det är ju hur många som helst knattar och grabbar som var och simmade liksom. Och Simon var inte den främsta i tonåren sådär. Men han har jobbat sig till framgångarna. Den här killen, alltså, det är bara han själv som vet hur mycket tid han har lagt ner. Men det är ju... Jag uppskattar det, för jag gillar så imponerad. Instagram, Simon Sjödin. Det är bästa platsen att följa resan framåt OS. Ja, jo, Instagram är bästa platsen. Jag är inte så jätteaktiv på de andra sociala medierna, men Instagram försöker jag lägga upp. Lycka till. Jag tog med, som tack, tog jag med en liten ångaloppskepa. Ja, men då byter vi ut Lakers liksom. Fan vad nice. Ja. Tusen tack. Kör hårt. Tack så mycket, Per. Lycka till. Tack.